Han Roger, han verkar lite märklig. Men hon verkar normal, eller? Ja, jag antar det. Ja, tervetuloa taloon! Snart har vi våra egna ekologiska grönsaker. Det kommer våra gäster att uppskatta. Det är jag säker på. Det är fantastiskt. Ni borde nog komma till grönsakslandet. Den där grisen har ju aldrig gjort någonting bra! Jo! Nej! Bryr inte om vad alla andra säger. Har du sett? Tävling i agility. Agility? Vad är det? Det är hinderbana, kan man säga. Du kan väl ta den där och lägga i er reception ifall någon skulle... Ja, råkar gå fel och ta in på ert hotell. De ska få se. Vad menas med det här? Pirat ska tävla. Men det är väl klart att en gris inte får vara med. Men en gris kan ju inte tävla med en massa hundar. Är det omöjligt att flytta till landet och driva hotell? Det sitter en tank där. Ja, det är min fru. Hej, hej. Okej. Okay. Är det omöjligt att odla grönsaker på gräsmattan? Är det omöjligt för en gris att tävla mot hundar? Yes, hon gjorde det! Kanske. Kanske inte. Men om man inte prövar så får man inte veta heller. Vi vill ha grisfritt i vår tävling. De där hundarna ska inte tro att de är något. Optimus älskar bacon. Fattar ni? Han kommer att äta upp den där grisen. Åh, Henning. Det vore ju trevligt. Roger, varför rotar du gästernas väskor? Gästerna?